på campingen vid sjön. Och vi ska göra en liten hopp, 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 hopp stafett. Tjejlaget och... Och vi är väldigt... Och så har vi de engelskspråkiga männen. Kom då! Så nu kör vi! I'd like to thank my trainer, God, and Hälsträd Festival. It's good. Hur känns det nu då? Nej, jag känner så här att de fuskar. De hoppade in i oss. Annika, Lina, kom. De hoppade in. Jag kan säga att jag är en bra förlorare, så att det gör inte så mycket effekt. Jag är skitförbannad förlorare. Jag hatar Hultsfred. Det är jag.